Förlåt! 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 Visste inte att det var någon. Ja, du får en jävel. Jag är så hungrig. Så. Jag har inte ätit på 2 dagar. Har jag en livbåt. Sen till torsdags. Vilket dansk. Vill ni smaka? Nej, fy fan! Så du är från Polen? Pratar du svenska? Nej, jag är inte från Polen. Jag har varit mycket i Sverige. Nästan hela min ungdom. Jag gillar Sverige. Man kan säga att jag älskar Sverige. Halleluja. Titta! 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 Ja, en katta igen. Nu ska vi sova. Du får ligga där nere, där min plats. Du får vara tyst på katt. Far åt helvete, svartskalle. Vi fan inte gifta bara för att vi har delat dubbelt. Du är klok, va? Ja. Nej, nej, tack. Jag röker inte. Nej, skit i det. Nej, ja, men tack. Ja, ja. Tack, tack. Jo, jag vill inte tränga mig på något vis, men säg, skulle vi inte kunna göra affärer? Jo. Göra affärer? Ja. Ja, kanske skulle presentera mig. Jag heter Bender. Ja, hallå Bender. Josef Bender. Ja, hallå Jo. Jag måste säga att ni är... Du är sympatisk. Du kan ta folk. Ja, du kan snacka i alla fall. Vad för affärer? Har du bröst? Nej, inte såna affärer. Riktiga affärer. Hederliga affärer. Vi två, vi skulle kunna bli rika. Klokt. Vi skulle bli rika. Men för fan inga jobb för såna som vi. Nej, jobb på jobb. Man måste kunna ta sitt öde i egna händer. Det är jävligt klokt. Jag är med dig. Vad länge sedan. Jag menar. Varför kom du inte torsdags? Jag hade annat att göra. Vilken körning för Nils. Du kunde väl åtminstone ha hört av det.
Ja, men jag är ju här nu. Jag är jävligt törstig. Mia, ge mig en öl. Säkert att du inte ska ha en öl. Nej tack, tack. Jag blir så yr i huvudet också. Men tack, hjärtligt tack. Tack ska du ha, Sempe. Förlåt, vad heter ni? Pettersson. Karl-Johan Pettersson. Så bra. Ett sånt bra svenskt namn. Du kan kalla mig Charlie. 1490, tack. Jag bjuder. Skriv upp det på mig. Nej. Jag ska be att få betala. Är det med dricks? Ja. Varsågod, det är 15 kronor. Det är jämnt. Jävligt jämnt. Och vi skulle göra affärer, va? Bli rika. Har några pengar? Nej, inte nu. Jag sålde katten till tanten i tobaksaffären för 15 kronor. Men jag har idéer. Sålde du katt för? Har ni några pengar? Jag har väl en femma. 5 kronor, ja. Det är startkapital. Arbetare till sin sök! Sögen är i gruppen på det här viset. Du och Kasa i kället. Men mirakelduken suger upp det hela hur det är lätt på det här sättet. Ingenting får förfara. Utan allt måste ta till fara. Hästfriden är redan bakom sitt det vanliga omgången på er allihopa. Pettersson, låna mig en krona. Det är pojkarna på mig det här huvudet var. Vad fan har de blivit kokett? Nej, jag har fått en idé. Det är fan i henne. Ska du antasta dem ut i klubben? Jag själv är arbetslös och ingenstans att bo. Men skulle i alla fall med in och antasta. Tack för hjälpen, men nu ska jag. En härlig dag! Ta då. Varför det? För det är så vackert. Min sista bukett. Vad tar du för violerna? Ja, tidigare stod jag 3,350 för de andra buketterna. Ni får då. Här är en femma. Sliten med hälsan. De andra barnungarna, de hade jag väl blivit av med för en krona. Jo, du, jag tänkte föreslå en liten affär. Kan jag få köpa 6 buketter för 5 kronor? 6 för 5 kronor? Ja. Okej, okay, då. Hej, nu är jag här igen. Jag köper rubbet. Det är vackert. Ta min sista bukett. Oh ja. 38,50. Men då har jag käkat bärs. Nu går jag och köper ett par viner. Nej, nej. Vi måste vara förnuftiga med det kapital vi har. För du går klippare. Fan är det med dig? Ja, du ser lite ovårdad ut. Klok. Förlåt mig, men ska vi göra ordentliga affärer så måste du se ordentlig ut. Ska du säga din jävla risök? Du har den linjen konsekvent. Ja, du, ja, absolut. Du, där har vi den. Putt hjälp er, gräva och baroner. De där. Ja, hej då. Kom inte fram för tidigt. Ah! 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 Ah
har det gått. Hur fan kör du egentligen? Räck från krogen, är du inte klok, är du inte klok? Ja. Vi ska ringa efter polisen, farbror. Jag har sett alltihopa, det är ingen fara. Andas på mig. Andas på mig. Du lymmen, lägg dig inte i det här. Måste vi blanda i snuten i det här? Jag kommer att jag har fått en knäck på revben. Kan vi inte göra upp det här i godo om du tar de här? Va? Är det bra? Så är det okej då. Den är fin den där. Sitter ju som i räddarskydd. Kolla, spänn, inte frisk. Ja, men kom ihåg att det är firmans kostym. Får inte ha den till vardags. Vilken jävla firma. Våran firma. Pettersson och Bendel köper och säljer. Goddag. Mitt namn är direktör Pettersson i firma Pettersson och Bendel. PNB. Titta här. Här i DN är det en som vill köpa en symaskin. Och här i Svenskan en som vill sälja en. De bor i samma kvarter. Ja, god dag, fru Larsson. Ja, god dag, fru Sandberg. Det gällde den här annonsen. Jag ringer med anledning av annonsen. Ja, vi skulle gärna vilja köpa en symaskin. Ja, vi har en symaskin att sälja. Kan man få titta på den? Gå bara och se på den. Men, och här är ju sladdfästet trasigt ju. Ja, men det kan väl knappast godkännas av elverket. Det är ju så. Ja, men herre. Sandberg. Direktör Sandberg, firma P&P. Jag får väl låta hustrun titta på den. Det är ju i alla fall hon som ska använda den, men 500 kronor, det är för mycket. 300. Tre är möjligt. Har man sett på maken? Fru Larsson har en äkta Bing och Gröndal. Nej. Ja, visst, de är ganska sällsynta nu för tiden. Jaså. Ja, den fick jag av min dotter när jag fyllde 60. Oh, den skulle jag vilja ha. Den är säkert värd sina 700. Så, ursäkta mig. Varsågod, Stig. Det gällde symaskinen. Ja, mitt namn är Sandberg. Hej! Ja, det här är fru Sandberg. Vill du titta på maskinen? Jag har den här inne. Fru Larsson, kom och titta. Ja, det är så att mor vill ha 800 för, men du ska få den för 7. Så lägger jag själv till hundringen emellan. Nej, men se, den är K-märkt. Oh! Vi gör lite diskret. Ja, det är en fin gammal zigzag. Har du stynglängd, stynbredd? Jag har gått igenom den ordentligt, smått upp den. Prova! Vet fru Larsson att danskarna har tillverkat såna här i över 200 år? Ska vi säga 300 då för symaskin? Ja, jag vet inte. Så är jag mycket intresserad av katten. Oh, jag ska ta den till dig. Men inte ska ni väl? Nej, jag bär den ända hem. Vill ni verkligen köpa den lilla katten? Ja, om fru Larsson inte är nöjd med 700 så kan vi säga 8. Ja, jag vet inte. Aj, lilla mor. Nej, men se. Fru Larsson, se. Det står 327. Kan det vara deras berömda flintporslinsserie? Jag måste tala med professor Pettersson på Nordiska museet om det. Oh. Det kan bli fråga om mycket pengar. Oh. Fru Larsson, mycket pengar. Aj. 5 Bendel! Nu har vi bildat firma. Va? Det ska vi fira. Jag har ingenstans att bo, ja. Jag kan väl bo hos dig. Bendelan kan väl... Jag känner en man som jag tror har en lokal. Jag ska ordna det där. Men nu ska vi se. Efter diverse utgifter har vi en behållning på 542 kronor och 25 öre. 25-öringen kan du behålla, så delar vi på resten. Nej, vi har gemensam kassa. Det är ett företag nu. Resten tycker jag att du ska ta din gamla kostym på dig. Det är onödigt att slita på firmans kostym när vi inte arbetar. Nej, men det vore väl synd. Du är så stilig i kostymen, Pettersson. Vänta här, så ska jag tala med Malensson. På P&B!
Det ser bra ut det här. Ta det. Hoppa hoppa. Till lagmask. Jag ordnar frukost. Utan att tära på kapitalet. Jag har sålt tomglas för 35 kronor. Det är så här det ser ut. Ja, firman har i alla fall snygga lokal. Vad fan pissar man någonstans? Finns dass på gården? Det finns en vask där borta. Han blir råd att få kalkade mjölk, Bendel. Ja, just det. All mat är livsfarlig. Därför köpte jag ingen öl. Ja. Ska man börja ett nytt liv nu då? Ra-da-da-da! Mm. Vad är du för en jävel, Ben? Var kommer du ifrån? Jag kommer från hela världen, men jag är uppväxt i Flen. I Flen. Titta här ska du se. Det där, det är jag. På Stockholms central under kriget. Jag kom från Jugoslavien då. Så fick jag bo hos en snäll skomakare, hans Lea Kärring. I Flen. Tills jag var 18 år. Vem är det då? Det är David, min son. Vad har du gjort av han då? Nej, nu ska vi arbeta. Känner du någon som har en liten lastbil eller en minibuss? Eller något? Jo. Är du gift? Ja. Nej. Ja, nej. Jag var i Paris med en svenska faktiskt. Känner du någon som har en minibuss? Eller? Jo, för fan. Nilsson har. Kan du få låna den? Om man får en 37a för besvär. Vad är det? Det är vårat kassaskåp. Du, köp ut två här flaskor. Du måste muta gubben på soptippen också. Så klä på det. Inte fin kostymen. Aj, aj. Men nu vänder. Kan inte låta folk köra över dig? Det verkar ju jävligt lönande. Det är för riskabel, så har jag ingen pass. Kleopatra, skönhetsmedel. Det är inte klokt, vad svenskar slänger mycket, va? It's so nice to be with you. Young, smart, handsome and rich. To dress up in the mink again. Goddag, fru Persson. Vi är här. Har de inte ringt från huvudkontoret? De har missat på HK igen. Ja, det är så att vi kommer från tidskriften Krukväxten. Det här är redaktör Johansson och jag är konsulent Lindberg. Vi håller på med en liten artikelserie. Nu blommar det, kallar vi det. Vi tänkte vilja tala med fru Persson lite om hur ni hanterar deras påtelningar. Kanske ta några små bilder, om det passar. Tack. Ja, tack. Johansson, det slår mig. Har inte vi en låda med prima blomsterjord i bilen? Vi skulle kunna byta åt fru Persson.
Ja, kanske det, men vad kostar det? Le, fru Persson, le. Ja, det är ju väldigt exklusiv jord. Den kommer direkt från vårt experimentalfält. Kolvätesyntax. Jaha, kolvätesyntax. Men eftersom vi har fått fotografera fru Perssons blommor så skulle vi kunna göra det för en 50-lapp. Jaha. Ska de små liven må? Ja, vi tar med den gamla jorden tillbaka så slipper vi skräpa ner på tomten. Hej! Vad vill ni? Ja, det var från tidskriften Krukväxt. La belle la traîtresse était allée à l'opéra. 300 nu! Har vi fått ihop att kärringarna bytte jord med varandra? Jag är hungrig. Ja, vi går på Café Nia. Märt! Det kom till snuten. Hoho! Tjena! Är det här firma P och B? Ja. Har ni ingen vaktmästare? Nej, jag har inte. Här kommer vi med lördag och godis. Va? Är du ensam, Charlie? God kväll. Jag letar efter min skjorta. Har du skjortan under madrassen? Den har legat i press. Sätt dig! Någonstans. Fy fan, så här ser det ut. Eva, vi måste röja upp innan vi käkar. Jo, och jag och Steve Mahoney, vi bodde i en källare på Wall Street. En fin adress. Vi sålde gamla kokböcker på postförskott efter annons i Playboy. What every woman ought to know. Du är inte tappad bakom en vagn. Mm. Vad betyder det då? Vad varje kvinna bör veta. Kokböcker. Ja, jävla gång. Nu ska ni se vad vi hittar på soptippen idag. Det där. En massa etiketter från nya accidenttryckeriet. Vi har till exempel ett tusental sådana här. Cleopatra, skönhetsmedel med olive, hyperfett. Från Moreas i Paris. Moria. Ja. Och sen så har vi massa lådor med sånt här. Vanliga syltetiketter. Inget fel på dem. Ja, ramen sitter lite snett om man tittar noga. Och så har vi tusental sådana här pinnar som man sätter räkningar på. Ja, men herregud, vad fan ska ni göra med allt det här skräpet då? Ja, syltetiketterna, de kan vi skicka till änkor. Enko. Det här är från Centrum Livs och den är betald så den lägger jag här. Och det här är någon P&B-import, en sats etiketter. 48,50, vet du vad det är? Ja, det är väl något han har beställt. Lös ute. Gustav! George of the Battle of Jericho and the world came tumbling down. Förlåt. Ja, det är mycket man kan hitta på. Du är rolig du. Mm. Jag har fått en jävla bra idé, Ben. Vi startar en studiecirkel, va? Vi startar flera. Jag tror att det måste vara 6 stycken om man ska bidra. Men vi kan ju snacka med Lindström, Nilsson. Ja, men tant Lindström, hon kan ju leda en studiecirkel i musik. Ja. Hon kan ju spela piano. Va? Jag kan lära er sticka. Medan med mig ju! Och kolla på en kurs i franska språket under ledning av professor Bandel. Och jag lär er svetsa. Jag tror vi kan vara upp ett par tusen i månaden på alla de här ABF. Jericho, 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 Jericho. Fan, vad luktar här? Ja, men det blev fina grejer. En bra apparat där, norska systemet. Fan, 900, det är jävligt billigt, ska du veta. Ja, men det är farligt. Tänker vi inte sälja själv? Nej, för fan. Det får Nilsson och hans kompis Lille Rodney. Ja, krokodil. Tack. Vad ska man ha en sån här sak till, tror jag? Med spel, kasta saker på, ringar eller kan man bocka den kanske?
Kan sätta räkningar på dem. Aha, ja. Eller krokodiler. Räkningar är ju helt ute. Fan vad snyggt, va? Pettersson, smaka på saltet. Ja, det är salt. Ge mig din hand. Nu har vi delat salt. Nu är vi vänner, inte bara kompanjoner. Nu ska du se på mina burkar. Fick de allihop för 50 kronor. Med kasserad. Luktar illa. Va? Nej, det är jolmigt. Vad är det för något? Jag måste prova om man får utslag av dem eller någonting. Det är hårpomad här egentligen. Som inte går att sälja. De passar precis till våra Kleopatra-etiketter. Ja, du måste provtesta det. Mm. Känns väldigt milt. Ja. Fan i bygget! Men spräck om! Är det mumien vaknar? vi håller bara på att testa en grej. Skönhetsmedel. Kleopatra. Olivhypofett från Paris. Den verkar bra den där nu. Ta det lugnt, Ben. Det var en stjärn för att sälja ut. Nilsson och lille Rodney. Du här borta har jag grejer. Vi ska ha 50 spänn per flaska. Inte en dag mer än 40. 45. Ja, 45 säger vi. Men då vill vi komma hit och hämta när som helst. Vet du. Vi vill ha nycklar här. Vänta. Det är helt okej. Jag kan gå och ge upp för Nilsson. Jag ska göra en nyckel till dig, men lille Rodney får följa med på sig. Ska ni smaka på varan? Ja. Ska du ha den? Nej, tack. Varför är hans jacka fläckig? Ja, med kasserad. Från arbetarlagret, vet du. De fick ett parti förstört av klor. Tror du man får köpa? Ja, vilken arbetare vill ha en fläckig jacka då? Va? Nej, ingen arbetare kanske. Bygger du om mig något då? Jävla sällan som du hälsar på numera. Det är affärerna. Måste ju ligga i för fan. Kan inte jag hjälpa till då på något sätt? Kan du inte? Ja, kanske. Men säg vad jag ska göra då. Jag brinner upp. Kan du låna oss några tusen? Låna? Ja, men om du i alla fall ska... Nej, men jag menar... Eddie, Charlie, du kan få dem. Jag har över 9000 på en sparbanksbok. Bara låna, va? Säg 4000. Vi ska ha en annonskampanj i tidningen Land. Skönhetsmedlet Kleopatra. Vi har ingen kapital. Det ska vara helt schysst, va? Alla papper skrivna. Helvete, eller gud vad dum du är. Jag ska inte skriva något. Okej, du får låna 4000, Kalle. Men vi ska inte skriva några jävla dumma papper mellan oss. Ett skönhetsmedel som bygger på biodynamiska produkter. Kända sedan 3000 år. Ger er hy, lyster och mjukhet. Endast 49,50 per burk. Fy fan! Det är ju jävligt kran, ja. I know the business, vet du. Bendel. Nu vet jag vad det här är. Alltså, vadå?
solur. Folk får själva märka ut timmarna. Du är genial, Petsson. Kom och räkning på det här. Ja, man tycker verkligen att de kunde se sig för. Man vågar knappt sticka ut näsan. Ja, jag är faktiskt lite rädd om kostymen. Tack så mycket för hjälpen. Vill jag ha en tvål? Tvål? Alltså tvål, ja. Ja, visst. Vilken sort får lov att vara? Vi har barnängens och palmoliv. Ja, så har vi de finare sorterna. Engelska och franska. Eller ska det vara en badtvål? Nej, det ska inte vara någon tvål. Vad är det för lustig flaska? Det är vårt eget eau de toilette. Gör ni det själv? Ja, numera så är det en gubbe Enskede som gör det för oss. Min farfar startade firman och på den tiden så hade vi ett stort sortiment. Känn. Luktar gott, inte sant? Mm. Ja, jag tar den. Ja, tack. Ska det vara present? Ska jag slå in den? Nej, jag tar det fickan. Jag försäkrar att hustrun kommer verkligen att uppskatta doften. Ja, ingen hustru. Man kan väl lukta gott fast man är man. I USA till exempel. Alla affärsmän där luktar som parfymeributiker. Jag kanske skulle presentera mig. Direktör Carl Johan Malmberg. Och detta är fru... Fröken Agda Alvin. Ja, som sagt var. Ja, vad kostar det? Ja, jag skäms att behöva säga det. 68 kronor är vi tvungna att ta för det. Mm. Men allting har ju gått upp så kolossalt. Ja. Löner och allt. Nej, vet ni vad ni skulle göra? Släng ut allting ni har i fönstret. Och ha bara era egna produkter. Det skulle vara snyggt. Det är inte många som fortfarande köper August Alvins parfym. Det är mest Chanel och Guerlain. Det är överhuvudtaget dåliga tider. Uppriktigt sagt, utom Malmberg. Sen är ni min första kund idag. Ja, men det är ju åt helvete. Jag ursäktar mig, fröken Alvin. Men i New York som har lärt sig att tala rent ut. Jag skulle kunna åta mig och höja den här butikens omsättning till det dubbla. Ja, men jag fick. Jag och en kompanjon, vi startade en marknadsföringsfirma på Wall Street. Gick förbannat bra. Men, ja. Man längtar hem. Ja, han är van, Bender. Åh, så fint det. Ja, vi kallar det montage på här. Lille Rodney, lille Rodney, lille Rodney. Ja, ja. Kan du kila ner i källaren? Hämta kartongen. B&B Marketing Consulting Corporate. Incorporated. Jo, vi har utarbetat ett förslag till en annonskampanj. Jag vet faktiskt inte om jag har råd. Ni har inte råd. Att fortsätta som hittills, fröken Alvin. Ni kan fördubbla omsättningen om ni bara gör som jag och Pepp på Malmberg här föreslår. Ni kan ta 110-120 kronor för toalettvattnet, 300 kronor för parfymen. Folk älskar gamla dyrbara märken, sån här gammal flaska till exempel. Den är ju, ja, den här fåniga, förlåt mig fröken Alvin, men fåniga etiketten är guld värd. Agda, låt mig säga så här. Vi kommer inte att presentera några som helst räkningar på vårt arbete. Förrän vi vet att annonskampanjen har gett utdelning. Bortsett från utlägg och annonskostnader. Ja, jag vet inte.
Jag får in den Svenska Dagbladet. Och så månadsjournalen förstås. Men det är så förskräckligt dyra annonser. Agda. Du kommer få igen varenda nickel, jag försäkrar. Du måste lita på mig. Jag har stor erfarenhet av kosmetikabranschen. Och faktiskt vi som sköter reklamkampanjen för skönhetskrämen Kleopatra. Hallå, talas om. Man måste satsa på mina. Jag är så omtumlad. Det är så roligt. Det händer något, Karl Johan. Åh, nej. Ja, det är... Åh, jag skäms. Säg. Mitt American Express-kort. I den andra kostym. Idag bjuder jag. Åh. Jag tar det på firman. Ja, tack. Jag var med en sak, Agda. Jag får betala nästa gång. Klockan är ju över 12. Vad fan är Charlie? Ja, han måste ju gå igenom annonserna med fröken Alvin. Mitt i natten. Ja. De måste lämnas in före klockan 9 på morgon. Om de ska komma in i söndagstidningen. Ja. Charlie sa att du var gift. Nej, jag har varit. Men det är flera år sedan. Jag tycker att det är fånigt att ni kokar brännvin. Ja, det är lite farligt. Men vi får in mycket pengar till firman. Vi ska sluta med det när vi har fått igång firman ordentligt. Den där fröken Alvin, är hon snygg? Hon är ju så... Hon är så gammal, 60, 70 eller så. Varför kommer han inte för? Jag vill att han ska vara här. Det är sent. Du kanske skulle gå hem då, Mia. Om Karl Johan går ifrån mig, då dränker jag mig. Ja, god natt. God natt, Agda. Tack för en förtjusande kväll. Folk är inte kloka. Slänga saker som är fullt användbara. Men säg om det är fix. Hej. En starker. Fix. Här är jag. 25 kronor, tack. Fem spänn på en starker. Gratis. För det är det gratis, va? Är du ryss? Kostymen ser ut att vara Sidi Vladivostok. Då sitter den själv. Nu ska vi dansa. Ska vi? Det ska vi. It's so nice to be rich, rich, rich. Oh, ja, ja.
matter here? Are we turned Turks? And to ourselves do that which heaven hath forbid the Ottomites? For Christian shame, put by this barbarous brawl. Otello, Andre Akin. And younger. Ni är välkomna, mina barn. Det ska vara ren musik, för fan. Men pappa, man måste ha lite tryck. Det känner jag inte igen. Jag heter Bonando. Jag är Carl Johan Bonando, jag är ingenjör. Jan Breding, advokat. Strumporna. Du måste ta av dig strumporna. Jag hatar killar med strumpor på. Värsta jag vet. Jävlar. Det är ju en jävla fotsvett. Välkomna. Well, hello, all right. Tell me. Fy fan vad det ser ut. Jag vet inte om jag vågar skicka dig till fröken Alvin idag. Jag kattar mig någonstans. Och jag var fan, jag vet. Du kommer inte hem förrän klockan sex. Fick de kull, fröken Alvin? Nej, fan. Det var någon annanstans. Mia var här och väntade på dig ända till över midnatt. Hur fan. Det är en fin flicka det. En fin flicka. Jag har hittat en ny och billig lokal på Östermalm om det kan intressera herrn. Trångt här med vårt nya lager. Du vet om vi ska sälja de här antika stolarna som Nilssons kompis gör. Så är vi tvungna att ha ett stort lager. Det är en bra adress. Centralt och bra. Ja, här kan vi ha kontor. Och i garagerna, där kan vi ha lager. Ovanpå garagerna, där finns det ett par bostadsrum med värme. Det blir ganska kallt i Gamla stan i vinter. I vårt lilla kontor. Hej. Vad fan var du i godnatt? Du vet, vi har en annonskampanj för Agda Alvin. Ta mig brasan! Annonskampanj klockan ett på natten. Men du hade otur, för Eva såg dig på krogen. Vad fan, Agda vill ju nödvändigtvis bjuda. Agda! Jaha! Jag vill ha tillbaka mina stålar! Du kan inte tro att du kan lura
Okej, okej. Vi ska slita koka. Här. Ta den här. Vad är det? Nej, men vad fan. Charlie, har du köpt den här åt mig? Nej, jag köpte den till Bendel, men den var för liten. Mm, Charlie. Mm. Ja, tjena upp! Vad är det kärlek på gång här? Är bolaget stängt? Vi skulle ha 50 favor till på lördag. Nej, vi har bara 16. Du kan ta dem. Sen får det vara slut för vi har andra planer. Vi ska flytta till det där nya stället på Östermalm så fort som möjligt. Vad kostar apparaten? Du får den, Nilsson. Ja, för 300, ja. 150. Gratis, jag bjuder dem. Ja, jag tar en gratis då, vet du. Vi ska gå ut hårt nu. Nisse Westerlunds antika allmogemöbler. Jag kan ju kolla med siffrorna här. Agda är nöjd. Hon har nästan fördubblat sin omsättning på 3 månader. Hej då. Toalettvattnet och parfymen går som fan. Men schampot går ju inte alls. Det finns så mycket schampo. Marknaden är mättad. Det är inget fel på lukten nu. Det första man skulle göra är att man tog bort den här ploppen, va? Så går det åt mer varje gång. Ja, just det. Så spär vi med hälften vatten. Och så skriver vi nyhet med stora bokstäver tvärs över. Just det, just det. Du. Har du prövat det nya extra milda schampot? August Alvins. Som ljuvlig balsam för ditt hår. Tål att tvättas varje dag. Du, kom till oss om du vill tala shampoo. Vad kostar parfymen? 420 kronor. Alvins parfymeri. Ja, ett ögonblick. Fröken Alvin, det är telefon. Eva, be att jag får ringa upp. Jag tycker att det är för dyrt. Jag tycker det är alldeles för dyrt med 550 kronor i timmen för konsultation. Dyrt. Agda lilla, det är billigt. Vi har verkligen ansträngt oss att inte ta upp en minut mer än nödvändigt. Mina privata konsultationer har fått gratis. Jo, det har jag. Agda, din omsättning har ökat med 110%. Jo, det har en visserligen, men jag tycker ändå att... Agda, tror du kan komma billigare undan? Om du råkar klona på skojare. Men det är klart. Är du inte nöjd med vårt arbete så kan du vända dig till en annan marketingfirma. Karl-Johan, det var inte så jag menade. Bra. Vi har utarbetat en plan för hur vi ska kunna öka försäljningen på schampot. Vi har anlitat en kemist. Direktör Malmberg. Du är spännande. Du är som ett äventyr. Det händer alltid något. Ända sedan du börjat ta tag i det här så... Det är som att börja på nytt. Agda. Där Eva kan komma. Allt är inte affär. Glädje för firma P&B att idag kunna hälsa er alla hjärtligt välkomna till vår första personalfest som icke ska bli den sista. Så har vi tecknat order på såna här verken. Bravo! Moderaterna, Socialdemokraterna och Fredsrörelsen. Det kommer att ge många, många tusen kronor. Och så är det slut på jackorna, men det var en bra affär. Bravo! Bravo! Och så har jag förlovat mig på riktigt med Kalle! Long live P&B! Hurra! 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 Hurra!
det är ju jävligt fiffigt. Va? Inga metalldelar. Helt i plast. Det är mycket bra. Och 5 öre billigare än plåtmärken. Skål på det här, din jävel. Skål, Petsson. Det är bara snuta där ute som frågar efter dig, Petter. Afton. Ja, förlåt att vi... Kommer det att störa så här? Mitt i festligheterna. Afton. Jo. Vi är från polisen. Ja. Och mitt namn är Sander. Ja. Jag ska vilja tala med herr Bendel. Det var det här, Ben. Som är Ben. Du! Ben är här, vet du? Ville Nilsson. Dig känner vi, du. Står du inte på Sergels torg längre och nasar mirakelduken? Det var igår, det vet du, Gustafsson. Det rör på sig. Nej, jag kommer med oss, vet du. Och till den där ville Petsson och jag köra lite grann i den finare firmatbilen, va? Och Petsson och Nilsson, det låter ju som att kyssa sin farmor i mörkaste... Ja, no, då satsar vi på Bender, va? Petsson och Bender, det är briljant. P.O.B. Ja, kolla. Försök inte det. Vi har hört från grannarna här. Det ska vara en liten utlänning som springer omkring här. En liten grek eller turk eller vad. Lilla Rodney. What's up, Charlie? Who are these boys? Police. Vad heter ni då? Rodney Pelham Stewart. And there's my passport. Prove it. Arbets Tillstone also. Oh, is that okay? Tack. Och adjö. Vi får väl återkomma. Adjö. Hej då. Trevliga grabbar. Vi fan, vilka grabbar, vilka kamrater. Jag vet inte hur jag ska uttrycka. Folk och tillbaka då. Det var ingenting. Du, nu behöver du ett järn. La repipa, la cima tagliendo. Aia, aia, io ne vo. La repipa, la cima tagliendo, pezzo di. Aia, aia. Mi è mai clicca nel petto. Det är en äldre grabb det här, vet du. Hör du, jag känner en höjdare, vet du. En kille som har en massa affär med advokat, vet du, som brukar kunna skaffa vattentäta papper. Men det är ju dyrt, vet du. Ja, fan, det får väl kosta lite att bli svensk. Bendel! Det är riktigt svensk, vad fan! Jag tänkte jag tog en jättegrej eller så. Så skulle kunna ge oss massor med pengar. Filmbubbles! Det är fullkomlig landsplåga i England. Det är någon jävla godis här med att blåsa. Man blåser i, vet du. Det är fullkomlig landsplåga. Visst, det skulle kunna ge oss miljoner. Om vi bara fick agenturen. Men vi behöver ju starkt kapital. Jag tittar på din pass. Ja, visst. Det är fantastiskt, stämmer ju precis. Ja, men alltså klarar vi det här, då kan jag skaffa mig rena papper, sen kan vi göra riktiga affärer.
Har du lust att tjäna 6 000 på en halvtimme? Ska vi inte säga 6 500? Nej, vi ska säga 6. Jag månader den 18. Jag får pengarna i förskott om du vill. Det är bra. Ja. Och så skåpen, de behöver ju från torsdag. Ska du verkligen ha dubbla biljettsatser? Med samma klockslag och dator? Ja, det är liksom reserv. Kom ner där vid 60. Jag har rör till det allihop. Du får på sitt. Stort jävla rör. Han hade tål i sin Europa-turné. Helt plötsligt. Ja, 3 dagars varsel. Ja. Nej, nej. Han bor på hemlig plats. Hej, hej, ungdomar här. Är det någon som inte ser om kan kränga en blå? 200 vet jag, vill jag ha. 200. Ja, ja. Det är för fan ingenting. Well, I'm no singer. Oj, jävlar, inget svar. Vi gripper nog inte in, jävlar. Ta den sån här. Räcka bajsar. Nej, du kan inte hålla dem mycket längre. Nu kör vi in. Vi har äran att presentera mannen med järnrösten, Rod Stewart! Give him a big hug! I was happy, but now I'm forlorn. Just like an old coat that is tattered and worn. Left in this wide world to weep and to mourn. Betrayed by a girl in her dreams. Now this girl that I had, she has come. And I tried all I knew her to please. But I never could please her ever so much. Vem är Hazard Productions? Jag heter faktiskt Rod Stewart from Brooklyn. And that's where I'm going just as fast as I get out of this joint. Vem är Hazard Productions? Det vet jag fan inte. Några tyska eller utlänningar eller danska. Men mitt namn, det är Rodney Stewart. And there's my pass to prove. Vilken tur att vi klarar oss från ungarna. Det gör vi inte en gång till. I want 6 000 spänn till för Svedovia. Du får 4. Om du aldrig visar det här mer. Ah, och håll i käften! Shit. Allting tolerar vår lärarkår. Dess situation är pinabel och svår. Livet står på. Gör din grabb till får. Yeah, yeah. Agenturen är i hamn, Petson. Jag har bestämt 50 000 pipa.
Det här är grejen. Det är advokat Fredling, välkommen. Tack. Jag tog med mig min dotter, Angelica. Det gör väl ingenting. Ajmen. Här är min kompanjon. Nej, det är inte herr Bonander. Vi såg väl hemma hos mig. Bra. Du ringde aldrig. Faktum är att mitt namn är Pettersson. Man kan väl ringa fast man heter Pettersson? Har ni checken? Ja. Det är en postväxel, mitt advokat. Nej, det är bra. Det är mycket bättre, tack för det. Och här är handlingarna. Herr Hopkins. Bernard W. Hopkins. Jag heter Bernard W. Hopkins. Född i Walden Ridge, Tennessee den 4 maj 1932. Svensk medborgare 1970, köpman. Jag har inga släktingar och jag mår jävligt bra. Man kanske inte ska lägga sig in på stämningen genom att påpeka att Bernard W. Hopkins avled utan att myndigheterna noterat det i Fornalux på Mallorca för ett halvår sedan. Men stjärnorna kvittade lika om någon är född eller död. Fällin. Jag lever! Och nu ska jag bjuda på en hel kväll som ni aldrig kommer att glömma. Vaktmästar, ta in 2 flaskor Lanson Brygg. Rosé, till att börja med. Vi säger 3! Kalle, ring inte Mia. Hon jobbar. Nej, det gör hon inte alls. Och nu, mina kära vänner, ska vi låta hela världen arbeta för oss. Till att börja med tycker jag att vi ska ha sill, hederlig svensk sill. Sen tycker jag att vi ska ha rådjurssadel. Saftig rådjurssadel. Med kantareller. Och naturligtvis bourgogne. Geisweine. Hela världen ska arbeta för oss. Skål. Skål. Alla är glada laxar. Skål, damen. Det är så förbannat. Se att jag hittar. Snälla Mia, om du bara ordnar fram papper så ska vi bilda ett riktigt aktiebolag. Vi har massor med idéer. Jag har ett som heter AB Kapacitet. Passar det? Det är mycket bra. Förresten ska vi bilda många bolag. Man kan aldrig vara för många. Rädda piraten. Vad är det? Rädda piraten. Ja, men det är samma. Varför har ni samma skiva i alla kassetterna? Ni kopierar. Hur fan är de? Titta, den ligger dit. Den ligger dit. Ja, nu ska vi dansa. Så. Ja. Den är evigt närda trånad. Stagnelius. Hallå? Jag dansar inte med gamla svartskallar. Förlåt. Jag ska hem. Angelica. Du ska få kalsonger blå med spetsar av en lange på. Bara jag söva lite bakom röva. Klarar du på den lådan då? Jo, det är bra. Men du, kan du fixa fram året av Jens Lars senast? Och den här sax kvart i min Nordström, den vill jag. Hoppa in så knuffar jag. Tack så mycket. Det är så fånigt, bensinen tog slut precis där borta. Jag har en bestämd känsla av att jag har sett dig förut någonstans. Alltså? Var det inte du som sålde en violbukett till mig en gång? På Sergels torg? Ja, det är möjligt. Du ser ut att ha fått arbete nu. Ja,
Vad gör du själv? Jag är lärare. På kursverksamheten. Jag får tacka så mycket för liften. Tack för hjälpen. Jag heter Carl Johan von Schantz. Ingegärd Borglind. Nej. Vänta. Jag heter Pettersson, Carl Johan Pettersson. Hej då, Pettersson. Det är så tjorvigt allting. Mm-hmm. Kalle undviker mig. Han har blivit så annorlunda. Han har blivit så stor. De här skrikblåsorna och de mexikanska jeansen. De ska märkas om. Det är svårt att få tag på folk också. Tant Lindström är sjuk nu igen. Caféet, det går jättedåligt. Jag ska sköta allting. Förresten så får jag väl kicken ändra då. Nej. Hon har ju snackat om att sälja. Du måste ju placera pengarna från Pipables. Jag ska tala med Petsson. Vi köper nya. Jag har en idé. Du förstår, jag köpte en massa avlutade dörrar från rivningskåkar på Söder häromdagen. Vi river ut alla skåpen och dekorerar om och så smäller vi upp de gamla dörrarna. Petsson känner en kille på Enskede slakthus som kan fixa billigt kött. Och hälsokost och sallad ska vi ha. Tyvärr, det är fullt. En dubbel espresso, tack. Och biodynamiska köttbullar och pizza, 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 pizza. Så ska vi ha musik i små högtalare. Så folk inte pratar för mycket och inte sitter för länge. Det finns massor med jugoslaver och italienare som behöver jobb. Det där med arbetstillstånd, det kan vi se genom fingrarna. Men du ska basa, Mia. Är det inte bra, Petsson? Jo, det är fint för fan. Åmål! Ja, Mia sköter ju jobbet galant. Det är kall på diskmaskin. Ah! Varför gifter ni er inte? Jag vill ordna sig. Det är inte idé, du. Och sätt där. Nackabarn får röda utslag kring munnen. Läkare hävdar att det kan ha att göra med den grasserande flygan. Pipa. Se. Det är inte bra. Det är inte bra. Ja, men det är omöjligt, för jag har ju testat dem. De är helt ofarliga. Misstanken är ju livsfarlig. Vem kan vilja köpa agenturen? Känner du? Agda frågade mig häromdagen om jag visste någonting som hon kunde placera pengar i. Bra. Det är bra. Ja, det är bra. God jul. Är det verkligen säkert att ni inte vill fortsätta själva? Det är helt enkelt inte tid. Vi har stor affär i restaurangbranschen. Sen har vi knutit upp oss på ungdomskläder. Om Eva inte har någonting att göra så kan Eva sätta på kaffe. Jag ska säga till Nilsson att han kör ut bubblorna till dig. Det är ditt lag. I en sked. Om en månad ser vi i Palma, Kalima. Mm. Och jag längtar så efter sol och värme. Och att vara ensam med dig. Mm. Nej, men god dag, herr Bonander. Ska herr Bonander köpa? Lukta gott. Förlåt, men vad kan jag stå till tjänst med? Ingenting, tack. Jag såg bara herr Bonander stå och bli ompysslad här inne. Tjena, lilla Pettersson. Du ser nervös ut. Pettersson, jag förstår inte. Vem är det här, Karl Johan? Karl Johan? Här är Angelica Vreding. Här är Agda Alvin. Själv heter jag Karl Johan Pettersson, inte alls Malmberg. Jag är jävligt trött på fruntimmer. Jag tänker inte resa till Mallorca med dig. Vi skulle
lov. Din jävel. Du har lurat mig. Du har lurat mig på pengar och på det här kontraktet. Jag har inte lurat dig på någonting. Jag har tvärtom tredubblat omsättningen på den här butiken. Och Pippabels, åtminstone hittills varit en lysande affär. Jag gett dig kvitton på 9000 utav de 10000 jag fick i förskott. Den resterande tusenlappen. Vi är kvitt. Goodbye, Agda Alvin. Vad trevligt så länge det var det. Tack för kaffet. Du kan inte göra så här. Jag ska ringa på polisen. Jag ska tala med en advokat. Min far är advokat. Ja, ni kan ställa kassaskåpet där inne. Till höger. I'm absolutely sure that the customs formalities will be taken care of in a jiffy, Tascador, if only the goods can be delivered before the end of June, Mr. Vega. Isn't that so, Carl? Huh? Yes, yes. You must excuse us, Mr. Wheeler. We are just moving in. Everything is upside down here today. Of course. Yes. A lot of grace, yes. Petsson, skulle inte du äta lunch med herrarna från HSB? Diskutera de nya lånen. Yes, you. You. No, nej, det är domänverket idag. Förlåt mig. Excuse. I shall eat. How do you do? Thoughts all too deep for words, Coleridge. Visst är vi lyckliga nu? Mm. Bara 2 månader kvar till pingst. Jag har talat med Evas mamma. Och hennes småsyskon, de ska vara brudnäbbar. Ja. Sen åker vi till Mallorca. Du har lovat att du ska ta ledigt. Inte Mallorca. Jag reser på bröllopsresa, vad fan du vill, men inte Mallorca. Polen, vad fan som helst. Rhodos då? Alla säger att det är så himla fint på Rhodos. Vad är det för fel på Mallorca förresten? Var ska du gå? Ta en promenad, jag går ut ett slag. Vad fan är det? Ska du ut och promenera mitt i natten? Förresten så måste jag... måste få prata med dig. Ska du babbla som fan? Ja? Vad är det? Jag tror jag är med barn. Ja, är du... är du säker? Men hur vet du det? Jag tror det. Fast jag har ju bara gjort sånt där prov som man kan köpa i pressbyrån. Men det var positivt. Älskar du mig? Du ska bli en ny liten. En ny Pettersson då.
Är du glad? Va? Är du glad? Klart jag är glad. Va? Det är klart jag är glad. Men vad då? Det är bara de här nya stora affärerna. Jag tyckte det var fan så mycket roligare med de små och kluriga. Men du, Kalle, ni gör ju inte någon orätt, men något brottsligt. I ett fängelse blir alla brottslingar. Det är klart att alla är brottslingar i ett fängelse. Så blir. Och fan, staten är ju som ett jävla fängelse. Så vi håller oss till reglerna. Man måste snå åt sig, va? Annars är det någon annan som gör det. De svaga skär man halsen av. Bendelan. Han kan ju allt det där. Han har ju... Fast jag är... Fan, va? Jag skulle vilja hitta på något eget. Någon alldeles egen grej. De där baddräkterna då, som Nilsson hade läst om i någon utländsk tidning. Vad fan? Jag ska knäcka bänden med baddräkter. Jag får lyssna på honom. Hallå, det är din far som talar. Ja, vet du vad han säger? Helan går. Han har jävligt bra röst. Kalle. Ja. Vad gör du varje tisdag och torsdag mellan 3 och 5? Jag jobbar. Jag är ute och jobbar. Du är varken på kontoret eller på lagret. Så långa kan väl inte affärsluncherna vara? Spionerar du på mig? Va? Jag bara undrar. Ibland tycker jag att du verkar så stingslig och konstig. Vill du veta det, så pluggar jag faktiskt engelska. Förlåt, Kalle. The rain in Spain stays mainly in the plain. You are a beautiful woman. Det står inte så i boken. Men du har varit duktig idag i alla fall. Därför får du en kopp kaffe. Och du har ingen öl? Du dricker för mycket på luncherna. Din man, vad var han? Han var känslig. Mycket intelligent. Vi gled isär. Han arbetade väldigt mycket. Vad är det sådär? Eldig fransman. En eldig grek. Han hade grekiskt medborgarskap i alla fall. Kan du köra med ABF? Jag tror säkert direktör Pettersson är inne. Det vore fint att vi skulle få den här. Det är inget jämt om i solen på vägen mot Indamö. Vi svängde och svepte med kjolen och alla så trallade ner. Tralala, tralala. Får jag föreställa disponent Stahlgren, direktör Pettersson. Goddag, välkommen. Ja, vi håller på att testa en ny produkt bara så. Var ska du sitta? Kan vi bjuda på något whisky? Nej, tack. Jag ser att klockan är mycket.
Vi kanske ska återkomma till kontakt vid några senare till. Förlåt, förlåt. Vi kanske kan titta upp imorgon. Jag ringer. Hej. Bedel, en grej som jag kommit på förstår du. Jag hörde Nilsson han berättat att han hade talat om de här roliga baddräkterna. Så jag beställt 10 lådor från Taiwan. Vad fan, jag tror det är en grej vi kan sälja. Lilla Kalle, vi har lämnat de där grejerna. Vi kan inte hålla på med sånt där småkrafts längre. Det är fråga om kapitalförflyttningar nu, förstår du? Jag tycker de är kul. Kan du sälja det där genom POB import? Är det en lekstuga nu? Skulle inte du gå och äta lunch med den där kommunalgubben? Han väntar på dig. Då kan jag. Jag är på väg. Ska du byta om kanske också? Och alla varorna har kommit tillbaka från Finland. Så de kan vi ju låta gå en tur ner till Müller igen. Ja, ja. Vi kan då få lokaliseringspengar till Skinnskattebergsverkstad. Hör du på? Ja, jag hör på. Jag har bråttom. Jag kan få ett möte klockan 3. Jag tycker du ska skita de där mötena. Ja, fan vet du om mina möten. Kom in. Va? Det ja. Mia! Ja! Vem var det där? In secret we met. In silence I grieve that thy heart could forget, thy spirit deceive. If I should meet thee after long years, how should I greet thee? With silence. Så kan du översätta. Alltså vi möttes i hemlighet. Och i tystnad sörjer jag över. Inga. Jag vet fan inte vad jag ska göra. Det är som en enda gröt. Ja, med Mia. Jag vill fan, Tom, inte. Du är så annorlunda. Du har druckit ovanligt mycket. Du är helt annorlunda. Dina möbler, dina tavlor. Snacka! Till och med struntar i pengar! Ser du? Ja. Je suis besoin de te voir. Je savais pas que tu étais en Suède. Wendel, vad fan gör du här? Ska du runt celui-là? Oui. Je peux pas permettre. Laisse-moi. Tu m'as abandonné il y a 4 ans. C'est l'accident, la mort de David. Vad fan snackar svenska? Ge fan Inger! Lägg dig inte i det här. Vad fan har du med henne att göra då, va? Stavros är min man. Om jag bara vet att du var i Stockholm. Jag har ångrat mig så väldigt. Jag vet att jag bar mig förskräckligt. Paris, men älskade Ingegärd, kan vi inte? Stavros, det är slut. Jag vill inte. Jävla svaskare, ge fan i er! Jävla råttar mot... Sluta! Sluta! Gå.
härifrån båda två. Jag vill aldrig se er mer. Inte någon av er. Jag trodde jag skulle få vara i fred nu. Gå! Låt, jag glömde bara den här. Kom aldrig mer tillbaka. Ska jag köra dig till kontor? Fan, jag är ledsen att jag borde sova så här. Jaså, ja. Och du fattar väl att jag undrar. Jag sa att jag tagit ett par järn för mycket. Jag sa det här med Mia. Och jag var så jävla god mot mig. Jag har hängt ihop länge. Ställer upp på mig. Jag är trasig med. Mia. Mia är så vulgär. Som en stor jävla ryggsäck full med sten. Liten servitris som har kommit upp sig. Ingegärd är... Ingegärd, hon är helt annorlunda. Ja, hon är det. Hon är inte din sort. Nu ska du inte tro att vi har... Det har vi inte alltså. Jag har läst engelska, jag har bara gjort det. Jag ska i fängelse med Mia. Livsstil. Vet du vad du skulle ut och köpa idag? En stor jävla stjärnallebjörn som hon hade sett på NK. Jag tänker dig det. Stor jävla stjärnallebjörn. Det kan jag tänka mig. Jävla skär jävla nallebjörn. Mia älskar dig. Hon har hjälpt dig och du har lovat. Ja, jag vet, jag har lovat. Jag ska gifta mig med.
låter P&B Import gå i konkurs då. Genom det kan vi frigöra kapital i prokurator. Vi behöver ju inte blanda in Pettersson i det här. Hopkins Invest kan väl överta en del av de fordringarna? Jo, det är riktigt. Vi får väl hämta hem pengar från Liechtenstein för en gångs skull. Tror du att Grenvall kan sälja kvarteret Jöken till nästa vecka? Just nu har vi i insamlingen till det svenska olympialaget nått upp till hela 3 miljoner 340 kronor och 50 öre. Vi har inte fått någon rapport till exempel från Östergötlands län. Det skulle jag gärna vilja. Du, förbundet har godkänt resan. Jag tycker den är riktigt snygg. Ja, vi är väldigt glada att vi kan hjälpa till. Hö och hässar Hambo. Hopkins. Ja, hej Vreden, hej. Ja, vi lägger väl ner. Vi har ju lite reserver fortfarande. Men du, de här violerna kommer att ge mycket cash. Men imorgon måste jag och Pettersson vara i Köpenhamn. Vi ska gå på Tivoli. Klockan är bevisligen snart 11. Alldeles förskräckligt det här. Det måste ha varit en gasläcka alltså. Att vi inte bytte de gamla spisarna. Därför att vi åkte berg- och dalbanan. Hade man bara vetat. Jo. Men ni hade väl rejält försäkrat? Ja, som tur är, kommissarie. Som tur är. Nej, nu ska vi fan med ha. Vin, kvinnor och ginseng. Har du aldrig sjukt samvete, Charlie? Jo, mitt samvete var så sjukt så det dog. Hörru du, vi behöver inte dra in Ben, jag menar Hopkins, i den här affären. Vi kan väl vi två ha så där lite sidan av, så att säga. Ja, visst. Man ska väl inte ha reda på allt. Nej. Vi var fan inte gifta. Jag går på toaletten. Då märker vi att den var tom, den festligt fyllda kannan. Att dröm var alldeles riktigt. Och ägaren, en annan, Lermontov. Jag har mördat ett barn för dig, men inte är du väl förbannad på mig. Det är jävligt enkelt att regissera porrfilm. Jag vet precis hur man ska göra. Vi ska börja producera video själva. Jag har redan hyrt en studio i Bagamos. Du är Persson på fotografera. Angelica, du har väl några kompisar som vill ha lite skoj, va? Kom in vid video. Jag har redan betalt. Direktör Petterssons konto var tyvärr spärrat. Spärrat? Han sa den jävla chefkines. Fan är det här? Vad är det meningen? Kontoret är stängt. Det är bara lite att städa upp efter aktiebolagets kapacitet. Fan har de blivit lokalvårdare? Vadå städa upp efter kapacitet? Vad går på med? Aktiebolaget kapacitet är kört i botten. Aktierna är inte värda mer än dasspapper. Där är de, du kan ta dem. Vad fan då? Vi har gjort strålande affärer. Vad fan? Jag har visserligen inte tittat i böckerna på länge. Det är slut, Karl-Johan Pettersson.
Du har kört prokurator och POB-video i botten. Det var dina leksaker. Det enda företag som har lite likvida medel är Hopkins Invest. Och det är mitt eget bolag. Du har gått bakom ryggen på mig. Och lurat mig. Hur din jävla råtta. Jag har sett upp lokalen och avskedat personalen. Ska du misshandla mig? Man måste veta vad man gör, Pettersson. Advokat Vreding har lurat oss, både dig och mig. Men jag vet att ni två hade affärer ihop, bakom ryggen på mig. Jag ska ringa polisen. Bernard W. Hopkins, där har jag dig, din jävla. Jävla bedragare, nu ska du skaka galler. Herre Pettersson, vad fan vill du? Ja? Ja. Angelica ringde. Jaha. Vreding har gått till polisen. Bernard W. Hopkins slut. Så att de nu var på väg hit. Bäst att göra av, Ben. Mitt namn är Alberto Hernandez, kapellmästare. Jag hade en ticket beställd. Ja, till übermorgon till Paris. Planet. Ja. Går det att få den ändrat till i afton redan? Ja. Ja, tack. Tack, klockan 20. Och 15. Ja, tack fru. Tack fru. Det var mycket vänligt. Dela väl broder lite som vi gjorde i början. Pettersson. Du är en rolig jävel, Ben. Ska jag köra dig? Nej, ta en taxi. Kanske ses? Ja. Ja. Någon hamn under någon pressen. Nu är det för jävla. Adios, muchacho. Köp inte. Köp i
Köp violer. Amen. Det är ju en jävla bra idé förstås. Köpa violer? Ja, man kan köpa den på centralen.